kungen. Ja, jag är på väg. Hallå. Ja. Ja, ska. Jag är på väg. This map doesn't have that many treasures. I think that's kinda sad. No, it's kind of sad. Did you see that timing? Good thing is that he is Japan, so he can't quick shot. He probably went for the Tory gates. Thanks for the follow. Hello, guys. Jag är på jägare. Jägare. Ska nu vara. Ja. Skogshuggare. Ja. Jägare. Skogshuggare. Ja. Hello. Jägare. Skogshuggare. Jägare. Redo. Jag är redo.
Ers majestät, var ska jag sitta? Ers majestät? Jag ska ske. Redo för eldgivning. Var ska jag sitta? Ers majestät? Jag. Redo. Ska ske. Jag. Ska ske. Redo för eldgivning. Redo. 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 Jag. Befäl. Befäl. Ja. Det ska ske. Ers majestät. Det är till strid. Hallå? Vinkar. Jägar. Ja, redo, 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 redo,
I need more Carolina mass. My macro is not that great. What do you think should I ship? Too far cannot seem really good here, but I'm not sure. Oh. How did he get in there? Thank you.
på väg. Ja, det är du. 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 Ja, det är du.
Vad ska jag sikta på fosterland? Var ska jag sikta? Var ska jag sikta? I didn't move to train frigate, to be honest. GG. Look at the eco difference, it's insane.